Kommer ni ihåg Bobban från det här klippet när Adde kör bil, när han testar kör bil full? Kommer ni ihåg honom? Han som var i bakgrunden, som gick runt i bara överkropp och var lite slirig. För idag, nu vet ni hur bra det är på kör bil, nykter och full. Det är bra. Och hur snygg Bobban är i bara överkropp. Bobban är snygg i bara överkropp också. Kommer ni ihåg han? Det är så här att jag har en idé. Jag tänker så här att jag försöker anordna en riktig boxningsmatch med Bobban versus en proffsboxare. Och han gillar ju inte den här idén alls alltså. Men jag tänker så här, om vi får mycket respons, om vi får mycket likes på det här klippet, liksom om alla bara tummar upp, så kommer vi kunna liksom, då kommer vi kunna få han på bättre tankar. Så tumma upp det klippet sin i helvete. Bara liksom tumma upp det och kommentera att ni vill se det här. Så lovar jag att vi kommer kunna få honom på bättre tankar. Då kommer vi anordna en riktig boxningsmatch, en riktig boxningsring med domare och hela skiten. Där han kommer få dyngsmäll av en proffsboxare. Så tumma upp klippet, kom igen, tumma.